Kommer du, eller? Ja. Är du på väg någonstans? Till Linnea. Det kan vara en vinkalas. Varför ska du dit? För jag är bjuden. Jaha, det är Halloweenkalas. Ja, jag är bjuden. Jaha, trevligt. Du, här finns ingen öppning. Oj. Hej. Det är full fart här inne. Välkomna. Ja, ska du in? Välkomna! Jag ställa där. Vem var det du skulle föreställa nu igen? Ingen var det jag ville säga. Ska vi stänga då, tror du? Ja. Känner du många här, tror du? Ja, det gör du nog, va? Känner du många fester? Hej, stäck in i stugan! Jag bor där i Sjöman! Oj, man har det här! Du, var det en bra kalas hos Linnea? Ja. Var det? Vad gjorde du för någonting? Vadå? Dansade du någonting? Nej. Det sa du att du gjorde. Nej, teater är det. Teater? I soffan? Med vem då? Martin. Ja, Martin. Vad är det? Jag gjorde en disco och spelade teater istället. Okej. Okay. Jag spelade teater på jobbet. Gjorde vi den här zombie-teatern gjorde vi idag.